lyser den för. Någon mening ska det väl vara. Den hänger i luften bara, men inte för att den stör, men inte gör den mig glad, sa Ann-Katrin Rosenblad. För tänker man efter, så är det ett lik som lyser på oss om natten. Där finns varken luft eller vatten. Vi speglas den i vår vik, men den ligger på lite parad, sa Ann-Katrin Rosenblad. Håller min hand, sa Ann-Katrin, berätta varför du gör det. Tror du att du får någonting för det? Nej, karar är ena svin som svamlar om kärleksglöd, men månen är kall och död.